Susmobilens modell IMGD, Integrated Model of Group Development, har blivit en del av svensk ledarkultur. Själva modellen handlar om gruppers utveckling inom olika faser och ingår idag i de flesta ledarskapsprogram. Här kommer du få en genomgång av faser i grupputveckling, modellens bakgrund, effektiva team, hur du kan dra nytta av modellen som ledare och vad Susan Whelan tycker är felet med väldigt mycket av den ledarskapsutbildning som genomförs idag. Modellen IMGD delar in grupputveckling i 4 stycken faser. Det finns även en 5:e för grupper som har en bestämd livslängd. Fas 1, tillhörighet och trygghet. I den första fasen är gruppen väldigt beroende av ledaren och man eftersträvar att känna tillhörighet. Man vill bli accepterad, man vill bli sedd och man vill känna att man har en tydlig roll. Därför efterfrågas direktiv och förutsägbarhet. En typsituation i fas 1 är att ledaren säger något på ett möte, gruppmedlemmarna nickar. Sen så ställer ledaren en fråga och det blir tyst. Vägen vidare från den här fasen handlar om att få gruppen att känna sig tillräckligt trygg för att de ska kunna börja lägga fram förslag och idéer. Fas 2, opposition och konflikt. Nu ska gruppen frigöra sig från sitt beroende av ledaren. Man behöver gemensamt komma fram till mål och rutiner. Och då kan det uppstå en del meningsskiljaktigheter om hur saker och ting faktiskt ska lösas. Nu kommer gruppen igång och ställer frågor. Prövar beslut, tar olika utgångspositioner och diskuterar, kanske något hätskt, vem som ska göra vad. För att komma vidare från den här fasen handlar det om att tydliggöra mål och hur vi ska arbeta för att nå dem. Den svenska översättningen i den här fasen, opposition och konflikt, är på ett sätt lite olycklig eftersom det har lett till att många kallar det för konfliktstadiet. På engelska heter fasen counter dependency and fight. Och faktum är att Susan Whelan avråder från att lägga fokus och energi på konflikter som inte rör sakfrågor och mål. Ett hårt citat från Whelan. Gruppens uppgift är att utföra ett jobb, inte att tycka om varandra. Ja, det där kanske kändes lite amerikanskt, eller? Poängen är den att så länge konflikterna hålls till det professionella så är de faktiskt ett gott tecken på att ni är på väg in i nästa fas. Det handlar helt enkelt om att man ska kunna känna en tillit till gruppen. Att det är okej med avvikande åsikter och att ni i jakten på bättre arbetssätt kan testa olika infallsvinklar. En liten utvikning om anledningen till att man valde den här översättningen. Jo, det var som så att de svenska psykologerna ville ha någonting lite mjukare än fight. Och då valde man konflikt. Ordet counterdependency kan egentligen bäst liknas vid trotsåldern eller ett självförhärligande. Jag kan själv eller rent av kan allt. En alternativ översättning skulle kunna vara ifrågasättande och motstånd. Istället för opposition och konflikt. Tillit och struktur. Ja, nu är gruppen överens om målen. Samarbetsviljan ökar. Revirbevakningen, den minskar. Det är inte så viktigt med makt och inflytande längre. Istället är man villig till att göra eftergifter för att ni ska kunna arbeta bättre mot era mål. Fas 4 i grupputvecklingen. Arbete och produktivitet. Ja, äntligen är ni team. Ni är flow. All energi går till arbetet. Och ni ser också förbättrade resultat både när det gäller kvantitet och kvalitet. Här handlar det om att ta tillvara på den ökade initiativ- och prestationsförmågan. Som ledare kan ni ta ett kliv tillbaka. Ni behöver inte vara styrande längre utan kan istället delegera över ansvar till gruppen för hur uppgiftsfördelning ska ske och hur man fattar beslut och utvärderar arbetsinsatser. Fas 5 i grupputveckling. Upplösning. Ja, oftast talar man bara om de 4 första faserna, men för tillfälliga grupper så finns det en 5:e. Själva avslutet. Här kan separationsångesten sätta in eller så börjar man känna tillhörighet till andra grupper i organisationen. Varpå gruppen återgår till det där stadiet som handlar om opposition och konflikt. En sak som är bra att veta det är att grupper som befinner sig i fas 3 eller fas 4 inte nödvändigtvis behöver tappa fokus för att man skiftar mål och uppgifter hos de grupperna.
Däremot är det som så att om du börjar byta ut medlemmar, ja, då kan du behöva genomgå alla de här faserna en gång till innan de blir högpresterande. Nu lite om bakgrunden. Whelan valde namnet Integrated Model of Group Development eftersom det är en sammanställning av forskning, tankar och modeller som sträcker sig hela vägen tillbaka till slutet på 1800-talet. Så alla de här sakerna samlade hon ihop och bestämde sig för att göra till en modell. Hon använde faktiskt också ordet unified, förenad, vid sidan av integrated. Utifrån den forskning som fanns tillgänglig var det tydligt att det skulle bli en teori byggd på faser. Och då fanns det faktiskt en modell som ligger väldigt nära Whelans slutresultat. Och det är Tuckmans från 1965 som byggde på faserna forming, storming, norming och performing. Så hur gjorde hon då för att ta reda på om den här modellen faktiskt fungerade? Jo, hon tittade framförallt på tre saker. Det ena var hur länge en grupp hade existerat, hur man kommunicerade inom gruppen och hur medlemmarna i gruppen själva uppfattade det. Ja, så vad blev då resultatet? Jo, det indikerade att grupper kommunicerade annorlunda beroende på hur länge de hade träffats och att grupper som funnits länge oftare befann sig i fas 3 och fas 4, alltså tillit och struktur och arbete och produktivitet. Resultatet indikerade också att de här grupperna presterade bättre. Så vad ska jag då tänka på som ledare i den första fasen, tillhörighet och trygghet? Jo, som sagt, många är rädda för att hamna utanför. Gruppen är kanske överdrivet artig, inställsam. Man vill på alla sätt och vis försäkra sig om att passa in. Så då behöver du skapa tillräckligt med trygghet för att man ska kunna gå vidare och faktiskt delge sina riktiga åsikter och våga sig på lite meningsskiljaktigheter. Mm. Här kommer några tips. Tips för ledare i den första utvecklingsfasen. Ge människor som inte känner varandra möjligheten att presentera sig. Ge tydliga instruktioner för era inledande arbetsuppgifter och se till att målen alltid är med på agendan på era möten och att ni får kommunicera om dem regelbundet. Om det skulle vara som så att er grupp inte har en uttalad ledare, utse då en facilitator eller koordinator som ser till att alla får komma till tals under möten och så att uppgifter och mål får uppföljning. När gruppen utvecklat en lojalitet så är det dags för det roliga. Det hårda arbetet i fas 2, opposition och konflikt, som utsätter både teammedlemmar och ledare för hårda prövningar när ni ska stöta och blöta för att komma fram till bästa sättet att lösa uppgifter och mål. Här finns en gyllene regel för att inte fastna. Fokusera inte för mycket på individer och inte personella konflikter. Den gjorde si, den gjorde så. Så här sa Susan Whelan. Focusing on individuals is death to groups. Fokus på individer leder till gruppens död. Nej, lägg inte värdefull energi på gnabb om personkemi och människors personliga egenskaper. Det kan vi inte förändra. Däremot kan vi fokusera på att utföra de beteenden som gör att jobbet blir gjort. Och här är det faktiskt också okej med lite hetska diskussioner och meningsskiljaktigheter när det gäller hur ni ska lösa de här sakerna. När det gäller det professionella arbetet som ni faktiskt ska utföra tillsammans. Det kan kräva lite hetska diskussioner för att man ska känna sig trygg med att ja, det är okej med en avvikande åsikt och lite skavande. För vi kommer att lösa det här som grupp. En sak som Whelan själv lyfter i samband med den här fasen är att ofta människor med idéer, kreativa själar som stöts bort från gruppen för att de anses vara udda. Det gör att man inte tar tillvara på deras kompetens. Så därför är det viktigt att som ledare faktiskt se till att det finns utrymme för alla att delge sina idéer. En bra övning man kan göra är att låta alla skriva ner på lappar förslag på hur ni ska arbeta framöver. Förbättringar, de kan ni sedan jobba med under möten istället för att sylta in er i historik och det där gnabbet som vi inte skulle lägga fokus på. Eftersom fas 2, opposition och konflikt, är där du behöver göra mest jobb som ledare kommer du här få en stor samling med tips. Vi börjar med ett som är nödvändigt men frustrerande och det är att faktiskt våga lyfta gamla beslut. För i den första grupputvecklingsfasen så var det ju faktiskt som så att alla kanske inte riktigt vågade lägga fram sina idéer.
Och därför kan det vara värt att ompröva och se till att alla faktiskt får möjligheten att diskutera det när man känner sig trygg med gruppen. Och det kan faktiskt också vara så att du behöver ge extra tid till reflektion när det gäller mer komplexa uppgifter och mål. En annan sak som vi kan behöva omvärdera och lyfta igen, det kan vara normer. Kanske har vissa beteendemönster tillkommit som egentligen inte är så funktionella, men det var bekvämt just då för man slapp drifta en meningsskiljaktighet. Det kan handla om när man väljer att hålla möten. Någon kanske har föreslagit att vi ska köra på lunchmöten för att det passar den. Och på resten av gruppen sa ja för man vill inte vara en jobbig jävel. Men det kanske inte egentligen är produktivt eller passar så bra för de som normalt går och tränar på lunchen. En annan viktig del i ditt ledarskap i den här fasen är att hjälpa gruppen att hantera subgrupper. Subgrupper är helt enkelt grupper i gruppen. Och det är ett väldigt effektivt sätt att organisera sig på. Kanske har ni en viss typ av uppgift som några specialister behöver hantera. Då blir det en liten klickbildning där när de jobbar med de sakerna. Men det här kan sticka i ögonen på övriga gruppen. För man vill ju vara en enhet och känna tillhörighet. Och det här utmanas ju lite av det här. Det vi kan göra för att kompensera, det är att se till att det blir mer intern rapportering och kommunikation kring hur de här uppgifterna utförs så att alla känner sig inkluderade. Och sen var det här med de där konflikter och motståndet. De ska ni självklart ta itu med, men lägg fokus på det som gäller hur ni ska utföra arbetet och samarbeta. Inte på annat tjafs som personliga egenskaper. Eller som Susan Whelan sa, och även något känt skomärke, just do it. Nu till ledarskapet i fas 3, tillit och struktur. Nu är gruppen mer fokuserad på sina uppgifter än på makt och hierarkier och inflytande. Det här gör att du som ledare kan ta ett steg tillbaka och istället för att vara styrande så kan du jobba för att gruppen ska brainstorma, komma med förslag på problemlösningar och själva fatta beslut om vilken väg man ska ta framöver. Det kan hända att gruppen här vill backa, bli beroende av dig som ledare igen i samband med diskussioner. Och då kan det vara viktigt att ta till en sån här enkel sak som att bara säga vi kanske ska ta och diskutera här lite till så kan vi se vad vi kan komma fram till. Det är inte heller fel att uppmuntra och be om hjälp i en grupp. Men då är det viktigt att man ber om hjälp från gruppen istället för dig som ledare. För då finns annars risken att ni backar till något av de föregående stegen. Att man blir beroende av ledaren igen och återigen behöver bryta sig loss och gå igenom den där opposition- och konfliktfasen som vi nog gärna skulle slippa uppleva en gång till. Så, efter cirka 6 månader, om ni har tur, så når ni då fasen arbete och produktivitet. Frågan är, har det varit mödan värt? Här är ett par av frukterna med effektiva team enligt Wielands forskning. Högpresterande team på sjukhus gjorde att fler patienter överlevde. Och när man såg till att få samverkan mellan lärare så att de blev ett riktigt högfungerande team, då var det faktiskt så att barn som tidigare haft ganska svårt i skolan och kom från fattigdom, svåra förhållanden, kunde prestera lika bra som de barn som var mer privilegierade. Under den fjärde fasen befinner ni er i flow, ni lär er nytt och ni är kanske lite höga på er prestation. Men hur gör man då för att stanna kvar i denna eftertraktade fas 4? Jo, 1. Se till att hålla koll på både produktivitet och kvalitet. Det är nämligen lätt att börja tumma lite på det ena eller andra i jakten på ytterligare förbättring. 2. Uppmuntra positiva avvikelser. Teamet är flow, man är kreativ. Det är klart att ni ska kvalitetssäkra innan ni går helt bananas. Men kväs inte initiativen. 3. Gapa inte efter för mycket. I jakten på ytterligare prestationsförbättring finns risken att ni smäller upp för höga mål och att det sätter press på de teammedlemmar som inte riktigt klarar av att hänga med de andras prestation, eller att högpresterarna bränner ut sig i jakten på hjälteinsatser. Se till att hålla målen på en lagom nivå. 4. Ni ger, tar emot och använder feedback för att få ytterligare energi. 5. Ni sätter av tid för att följa upp er prestation och ert samarbete. Kallas även kontrollprocesser.
Då har vi fördjupat oss i ledarskapet under de fyra olika faserna. Mm. IMGD som modell har ett väldigt högt förklaringsvärde när det gäller vad som händer i grupper över tid. Men en liten nackdel, eller vad ska jag säga, svårighet med modellen, det är ju att det faktiskt inte är så ofta i arbetslivet som vi ingår i samma grupp över så här lång tid. Så modellen gör sig egentligen bäst som ögonöppnare för vad som kan hända i grupper. Annars så säger den egentligen samma sak som ja, all teamforskning. Att en grupp behöver ett gemensamt mål som man måste samarbeta för att uppnå. Och att gruppen ska jobba både med att följa upp arbetsuppgifter och prestation utifrån det här, men också hur man samarbetar. Om du vill ha ett enkelt verktyg för detta så kan vi rekommendera att titta på After Action Reviews. Här finns ett litet klipp på vår YouTube-kanal med Caroline Lånud. Så till sist då, jag lovade ju att berätta vad Whelan uppfattade felet med mycket av den ledarskapsutbildning som genomförs idag. Mm. Bland annat det hon lite skarpt kallar för manipulationstekniker, där chefer försöker styra grupper istället för att låta dem göra jobbet. Och att det lägger för stort ansvar på ledaren som enskild individ. För att citera, chefen kan inte ensam föra en grupp framåt. Man får inte glömma att det är de anställda som gör jobbet.